God morgon, god morgon, god morgon. Klockan är 7:20. Det är söndag den 16 juni idag. Och idag så ska jag springa Toughest Family Lopp. Det är ett lopp på 2 kilometer med 20 hinder som man springer. Man springer det tillsammans med någon i familjen. Och grejen är så här att min lillebror som fyllde 7 år här för 2 veckor sedan. Han har fått det i present lite grann. Så att vi ska springa det med honom. Han tycker det är skitkul med så här klättergrejer och springa. Och... Så att vi ska springa det tillsammans. Klockan, jag tror starttiden var så här 13:10. Så det ska jag göra idag. Så att jag tänkte att ni ska få se lite grann efter det. Jag filmar lite grann när jag springer, tänkte jag. Jag hade ju refeed i fredags, som jag visade i förra klippet. Och letade efter Breyers glass då, helt enkelt. Hittade 2 smaker till slut. Vilka var helt okej. Okay. Cookies and cream var lite så halvt bra. Salted caramel, halvt bättre. Eller vad man säger. Mycket bättre. Godare. Men igår när jag och Victoria gick kvällspromenad så skulle vi bara kolla på Coop här borta. Som ligger typ en kilometer bort. Då visade det sig att de hade Breyersglassen på Coop här borta. Och jag har letat i fan en hel jävla vecka. Och det står inte på Breyers hemsida att Coop här borta har deras glassar liksom. Så jo. Åh jävlar, hur ska jag. De hade den här, Creamy Chocolate. Och den var riktigt jävla bra. Alltså riktigt bra. Den smakar som en vanlig glass. Man känner inte ens någon skillnad att den är så kalorisnål som den är. Och sen köpte jag även 2 till smaker. Jag ska visa er. Mint chip. Och sweet berry choc chip. Victoria åt mint chip igår. Så den var också riktigt bra. Väldigt, väldigt mintig. Nästan så att man... var lite så här tandkrämssmak över den. Fast... Men ändå god liksom. Den hade en massa fina kakbitar i sig också. Så den var det, riktigt nice. Jag tycker då chokladen var mycket, mycket, mycket bättre. Så den här är bäst än så länge. Utav de 3 smaker som jag har provat. Rekommenderas starkt. Breyers glass. Så vi ska faktiskt på morgonpromenaden gå förbi Coop och bunkra lite grann. För de hade nedsatt pris. De kostar bara 25 spänn per tub. Eller glassburk. Så att jag ska bunkra några sådana. De var svingoda. Så morgonpromenad Coop. Efter det så kommer vi chilla lite grann. Så kommer morsan och lillebror och hämta mig. Typ vid 11-tiden så ska vi dra bort och göra oss redo för att springa taff. Så får ni följa med. Fan, det är ett hårstrå innanför. Jävla skit. Ja, vi har precis gått morgonpromenad. Nu är det dags att gå in på Coop. Som tur nog har öppet 8:22. Wee! Varje dag. Nej. Nej, lördag till söndag. Uh-huh. 7:22 till och med måndag till söndag. Oh my god! Vi ska bunkra Breyers glass som vi hittade här igår. Jag vill helst ha chokladen för den var svingod. Så vi hoppas att de har några kvar. Jag filmar din röv nu, bara så vi... Åh, titta! Oj, de har bara 3 choklad. De är mina. Och det är sjukt att de kostar 25 spänn styck nu bara. Så vi köper... All of them! All of them. Tjena! Jag har precis käkat en väldigt tidig lunch. Klockan är... Typ snart. Start 5:05.
Om typ en kvart eller något sånt där så kommer min morsa och lillebror hit. Då så ska vi ta och åka ner mot Toughest Family som vi ska springa idag. Så jag ska ta och göra mig i ordning och byta om lite grann. Och så får ni ta och följa mitt lopp med lillebror. Hej då, babe! Hej då, lycka till! Tack så mycket. Du får låsa efter mig. Kanske. Jag la ner nyckeln. Ja, om du... Eller så kan du ha öppet. Hej då! Hej då! Okej. Nu är det dags att dra. Och Kristoffer, Frans pappa, är här. Och ska plocka upp mig. Tjena, Frans! Här är han ju, lilla tuffa vikingen som ska springa lopp idag. Ja. Är du taggad på att springa? Nej. Inte? Nu drar vi, Frans. Nu ska vi springa Toughest. Tagga till! Ja, nu är vi på väg till Toughest. Family. Morsan är på plats. Kristoffer kör. Frans kollar på Charlie and the Chocolate Factory. Oj, oj, oj. Framme på Lida friluftsgård. De har tydligen så här utegym och allt möjligt här. Skitballt. Ser du det? Nej, men det stod där på skylten. Vädret är okej. Perfekt. Nu är det bara att ladda om för race om 50 minuter. Ja, Frans ska krossa allt motstånd. Eller vad säger du, Frans? Ska vi krossa allt motstånd? Ni ser ju, han är gammal i game, att han har till och med en Tough Viking tröja på sig. Där är ett hinder alltså. Ja, det är jag säker. Ja, men det är det. Du ser ju banan går här. Ladda, Frans, ladda, ladda. Så det där cargonätet ska jag och Frans ta oss över. Det är rätt så högt ändå. Vad kan det där vara? Kan det vara typ 4 meter högt eller? Det ser fan ut att vara ganska så högt. Frans, tänk att vi ska klättra över den. Nu ska han klappa någon hund där igen. Hundklapparen. Hej, Tough Viking. Du är min lilla Tough Viking. Det är alltså starten för Toughest Family Race i Lida. Som jag och Frans ska springa. Om dryga 45 minuter. Nu ska de starta här. Jag säger, är ni redo? Ja! Är ni redo? Ja! 3, 2, 1, go! En jävla aktivitet här. Alltså det är inte bara att springa Toughest. Utan fan, de har ju... Kolla här. Här är de så här... Boll, fight och race. Och sen har de mesta studsborgar och grejer. Kom, jag vill köra med dig. Kör då. Kom, jag vill köra med dig. Får man ta en ask eller? Ja. Ta snällt. Kolla, Frans. Lite snabba kolhydrater. Frans har börjat med uppvärmningen här nu inför Toughest-racet. Nej. Har du fått igång musklerna nu, Frans? Ring bara, ring. Behöver du hjälp? Fixar du det? Åh, grymt, Frans! Kolla in! Wow! Ja. Där sitter den. Nu tappar du en strumpa där. Vad är det? Hur lång tid är det kvar då? Jag försöker få liv i mobilen. Jag kan se på min klocka. Klockan är 12.47 så att... Oj. Det börjar nog bli dags att göra sig redo. Nu är det grupp 23 som ska köra om 2 minuter.
Och vi var 27. Så ja, vi gör oss redo. Frans har redan värmt upp på hinderbanan här nere, så att jag ska väl också ta och värma upp lite grann. Sen så kör vi. The bass drop. Thanks to you, Soundy. I stink. Woo! Frans, my friends. I like it. Frans. I do like that. There we go. Woo! I like this. Andy Rado! Ja! Nu är det dags. Nu ska vi racea. Ge high five till honom där. Ja, high five där, Frans. This is made it room number 27. Ah, vad cool. So we're going to do the same thing with you. If you sound provides me with a nice beat. This is the cool now. Here we go. Bring the folk of it and the shugi hinder it all. Alla händer av shugi hinder Frans. Se till att dina skor. Se hur många vi klarar då. Eller hur? Tror du det? Here we go. Hey. This is how we get to work. Yeah. Yeah. Yo. Hey. Yo. Woohoo. Ta det högt. Härligt, Frans. Kom ihåg att bränna inte ut dig nu. Åh, jag är rätt inne på en gång. Snyggt. Kom med nätet. Woo! Ja, men du får ta det lite lugnt. Vi klättrar vid sidan av dem. Här kan vi klättra. Höger.
gott. Jo, du orkar hela vägen, kom igen. Hela vägen. En till. Snyggt. Kryper vi. Här får du klättra upp fram. Ja, jag kan putta upp det där. Jag provar då. Kör du där då? Ja. Ska jag hjälpa dig över då? Ja. Så här kan jag kolla fans. Hoppa så här. Ta tag så. Fixar du det? Ska jag hjälpa dig? Grym! Vilket monster! Härligt! Tunga, jag tror att det är benen. Ta en liten paus och kör vi igen. Ja, kom igen nu då. Ja. Det här är en tävling, Frans. Det är bra, vi vilar. Du är skitduktig. Jo. Jag har ju de här två stackarna. Ska jag testa? Om jag kan ta två. Jag tror. Ja. Det gör ju du med. Jag kan inte ta den här. Jag kan inte greppa dem. Kan du ta en då? Se om du kan ta en. Så. Här då, ge mig den då. Prova jag. Ja, det här orkar du. Kom igen nu. Kör nu, spring upp då. Kom igen! Nu kör vi. Kom igen, jag har ju fan hur många dunkar som helst nu. Hela vägen upp. Ja, men du tror inte det här är jobbigt för mig då? Kom igen nu. Här har vi. Jo då, kom igen. Kämpa, kämpa, kämpa. Jo då. Häng i här nu, kom igen. Det fick hjälpas åt lite. Det är helt rätt. Så Frans, nu kan vi köra vidare här. Var ska man? Upp här. Oj, nu ska vi upp i backen. Ja, vi har tagit oss långt. Det är tungt. Vi har lite kvar, vi ska åka vattenrutschbana. Kör laxtrappa. Ja, det är rutschkana då. Ja, det här är din grej. Jo då. Det här fixar du.
Du ska gå armgången där bara. Vi kör samtidigt. Tack. Nej, du. Jaha, du får köra med dem där. Du får testa. Såg du vad du skulle göra, Frans? Snyggt, Frans! Under på gruset. Ja, det var inte så skönt. Kolla. Nej då, kom igen nu. Nu är det snart vatten inne. Perfekt. Tillbaka.
Vi kan ta det då. Ja. Får du upp fötterna där? Härligt bra. Se om du var den. Får jag testa det här bara? Ja. Bra, det är någon som visar. Nej, du, det vet jag aldrig provat. Ja, det känns livsfarligt. Långt upp så. Helt otroligt. Frans, jag klarar den. Det var skitsvår. Ja, kanske inte. Det blir omspringen av en tjej fram. Bra motivation. Det är det enda som biter när jag säger att det kommer någon bakom. Då springer han. Kom igen fram. Jag kommer ta sats där. Jag hjälper dig. Ja, sen kommer vi komma till vattenhindret ändå. Ja, inte mellan benen då. Ja, kör då. Se om du kommer över. Nästan. Jag får se om det går att klara det här. Ja, tack så mycket. Ja, den är vattentät så det ska nu. Ja, den är igång. Nej, fan, vad ska det här gå? Jag ska se ungefär vart jag måste hålla i alla fall för här. Ja. Mamma gled. Nice. Här är det. Ja, vad mysigt. Kom in. Vad tunga fötter man har nu då? Bra jobbat! Oj! Är det en kö här alltså? Ja, tydligen. Ja, så här ser man ut just nu då när man har torkat efter lerhindret. Vi står och väntar på att få åka vattenrutschbanan som de bara släpper en person åt gången på av säkerhetsskäl. Så att det är en skitlång kö. Typ en halvtimmes tid som man får vänta för att få åka rutschbanan. Så att vi står här och ja, som sagt, torkar in i leran. Men nu kommer morsan med lite provianter. Det är bra. Så här ser alltså rutschbanehindret ut. Och nu är det inte så långt kvar till våran tur. Är du redo Frans snart? Jag tolkar det som ett ja. Vad gör du? Kolla nu när de åker Frans. Aj! Varför slår du mig? Va? Är du taggad nu? Ska det bli roligt? Ska det bli kul? Nu får vi åka. Ja, alldeles strax. Ser du, det är om en timme! Nej, det är om någon minut.
3 minuter kanske. Det är inte långt kvar nu. 1 minut. Ja, inte riktigt 1 minut. Ja, men ta det lugnt. Frans, kan du stå still? Så här blir Frans när han har fått stå en halvtimme och vänta. Det är helt otålig. Sockerkick. Kolla, folk tror att du är knäpp. Kommer vi bada? Det här är vad jag har att jobba med, den här lilla grabben. Kommer vi kunna bada än hur länge vi vill? Nej, vi ska ju springa vidare. Vi är inte färdiga med det här loppet än. Ja. Ja, jag kan springa lite. Vänta nu lite. Ja, Frans, du får vänta tills de ser till att du får åka, okej? Okay? Ja, nu åker jag då. Igenom Frans och jag. Fy fan vad grymma vi är. Jag vet inte, se att du har vunnit den ordentligt. Jag
Du var den enda fram. Jag vet inte hur mycket det hörs här nu för att det är mycket ljud, men det här är alltså sista hindret, rampen. Och Brand som är 7 år gammal. Han springer upp och klättrar upp till repet på den här rampen som är typ 5-6 meter hög. Riktigt jävla imponerande. Ja, för fan. Det var ju typ så här 20 hinder. 6 utav dem var att man skulle krypa under ett jävla cargonät. Vilket inte var så skönt, för det var så här grus och skit på vissa ställen. Så man skrapar ju fan armbågar och knän rätt så skapligt. Det var inte så jävla skönt. Det är fan rätt så bra pådrag här ändå. Så här Lindas kvarg är här. God morgon juice. Taffest säljer lite prylar. Man fick både kvarg och så här protein milkshakes och grejer gratis också efter racet. Så det är rätt schysst ändå. Ha. Sprungit Taffest då. Familjeloppet i och för sig 2 kilometer, men alla 20 hinder i alla fall. Allt från cargonät som man ska klättra över, svinga i ringar, klättra upp rep, laxtrappa, vattenrutschbana, gyttje. Gyttjebad. Det var fan kul alltså. Jag har alltid tänkt att skulle tycka det var kul med sådana här lopp. Men jag bojkottar dem för att de är så jävla dyra. Det kostar 1000 spänn att vara med ensam. Nu så var det en present till lillebror att springa det. Och det var fan kul. Fick pusha honom lite grann. Han var lite gnällig, men riktigt duktig ändå på många hinder. Så det är dags för lite fika här snart. Och sen så kanske vi avrundar hemåt den här dagen. Det blir grill med Victoria ikväll i alla fall. Ja, nu blir det lite fika för familjen. Men jag har dragit en kvarg som man fick här och en proteinbar. Går ju trots allt på diet fortfarande. Jag ska springa ner till sjön tänkte jag och ha med mig ombyte. För att man är ju lerig ända in till benmärgen tänkte jag säga. Man är ju fan lerig både skor och skrev under pungen och vände allt på. Jag tänkte jag tar ett dopp i sjön, plockar av mig skorna och byter till lite rena kläder. Det känns nog skönt. Så ja, min första Taffest. Skitkul. Kul att springa med Frans. Man fick pusha på honom lite mycket. Jag kunde inte liksom bara dra på i mitt eget tempo liksom. Men det var kul ändå liksom att testa alla hindren. Och ändå klara dem. Jag klarar alla hinder. Så ja, riktigt skoj faktiskt. Men jag ska ta ett dopp som sagt och bara skölja av mig. Och så ses vi efter det tänkte jag. Jag har tagit ett dopp nu och sköljt av mig, men det går inte bort allting. Det sitter kvar ändå, så jag kommer få köra en ordentlig tvålskrubb ikväll tror jag. För att bli av med det. Jag vet inte om det syns någonting. Precis sköljt av mig, pissat av mig, druckit massa vatten och det är dags att åka hemåt. Ser fram emot en lugn kväll med lite grillning och chill. Så, hemåt. Ska du ta av tröjan först? Inte? Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place but you have no tell. It's like we want the same things but the